God morgon, afton i kvällen. Morgon i morgon. God morgon. Hoppas ni haft en härlig dag, sovit gott och vaknat upp som strålande solsken. Ja. Idag är det lördag. Ja. Lördagsgodis. Lördagen, är det 17 idag? 17 tror jag det är, ja. Ja, jag tror det är 17. 17. Och vi har precis gjort frukost. Mm. Hur mår Mellan idag? Har du sovit gott? Jag mår jättebra. Hur mår Tobias? Jag mår väldigt bra, har sovit ut i den härliga sängen som vi har nu. Det är så skönt att ha, alltså, när man är ute och reser, när man har bott på olika ställen, när du bor i Mellan stuga, det var inte så här supergrymmaste sängen, men här är en riktigt stor härlig säng. Man kan bara sträcka sig och mysa runt sig, underbart. Mm. Nu har vi frukost och det är en bamse stor grön smoothie med massa banan, äpplen från trädgården, det är inte den här trädgården. Och sen är det havre, yoghurt, grön pulver, spirulina och matcha och allt sånt. Massa kärlek. Och sen på det är det hackad apelsin, äpplen, pumpafrön och såna här morning wellness krydda med kanel och lite juliga kryddor. Det låter ju som en super frukost. Det blir sjukt härligt. Dags att hugga in. Ja, ni får följa med oss på härliga äventyr idag, så stay tuned. Så gott. Hej och välkomna till Hermans restaurang och trädgårdscafé. Jag är öppet alla dagar från klockan 11 till 22. Ja. Nej. Soliga dagar är trädgården öppen med 250 platser. Alltså det är vinter nu, vad håller de på med? Klockan 17 till 20:30. Grilla på vintern, alltså vad fan. Möjligheter, se vår hemsida www.hermans.se. Då vet jag. Vi vill ju bara gå och äta. Jag har hört det där igen, jag vill bara komma fram. Vi vill ha julbord. Kan man få prata med en människa? Hallå! Ja, hejsan. Mitt namn är Tobias. Ja, det var det bokat. Det blir ett veganskt julbord imorgon på Hermans. Det ska bli sjukt kul att se vad det finns för läckra kreationer. Och givetvis får ni följa med oss. Yay! High five for that! Fråga från mig till min lilla älskling. Vad gillar du bäst på julbordet när du var liten? Kålrotslåda, finns kålrotslåda. Min mamma är från Finland, så det var ett givet inslag på julbordet. Det var min favorit faktiskt. Går den att göra vegansk då, eller är den vegansk? Den är vegansk, man kokar bara kålrot och sen är det, jag tror, lite ströbröd på och sånt. Så den är vegansk, eller vissa tror jag har också lite grädde, men då kan du ju i Oatlys havregrädde istället. Så det, är ju, det går ju att göra och supergott. Det ska jag göra till oss på julbordet. Det ska bli intressant att pröva lite finsk jultradition, ja. Satana perkele. Ja, så det blir... Sen hade vi också moroslåda på julen och sen leverlåda, men leverlåda gillar jag inte, men moroslåda är också gott. Det är då ris och morot som är en låda då. Men när du var liten och inte åt vegansk kost eller hälsosam kost, vi väljer att kalla det istället, vad var det din favorit då på julbordet egentligen? Potatis. Potatis, av alla jävla grejer på julbordet så gillar du potatis. Det påminner lite grann om Sunes jul där när Håkan bara åt potatis när de hade ett svin, betalade jättemycket för att gå och äta julbord. Han sitter bara och klämmer i sig potatis. Var du en liten sån du också? Ja, men jag har alltid gillat potatis. Jag var liten och åt jättemycket potatis med typ smör på. Jag avskydde liksom smör på macka och sånt. Jag tog alltid bort det. Jag tog aldrig smör på mackan. Jag tog bara ost. Och alltid när vi köpte färdiga mackor så, när man gjorde det där, så tog jag, skrapade alltid bort smör för jag tyckte det var jätteäckligt. Men jag använde ju på potatis använde jag rent liksom smör, inte margarin. Så, men nu för tiden älskar jag ju potatis med avokado. Ännu godare än... Alltså det är ju supergott. Om man inte testat det så måste vi testa det. Mosad avokado på potatis. Supergott. När du var liten, kunde du värma smör i kastrullen och dricka det? Nej. Som inte? Nej, dock har jag druckit grädde. Grädde? Vadå, hur menar du? Alltså druckit grädde ur förpackning. Du dricker en grädde ur förpackning? Ja.
vart är du? Jag är ingen stans, för då vart är jag? Jag är hungrig. Det är dags att ta lite... Hungrig. Dags för lunch helt enkelt. Där vi tog bussen hit i söder och vi ska gå och pröva en Christmas Graviola Bowl på Hälsocaféet och lite annan mat där. Så vi här så kan vi också promenera lite mellan i telefon. Så vi swishar er direkt till bowlen. Så då är vi här på Hälsocaféet och vi har tagit så här julbowls. Det var med, vad var det med? Graviola. Blandat med havremjölk mixad. Och sen är det på, ser ut som lingon, äpple och kanel och sånt. Sjukt gott ut. Så smaskigt. Vill ni se bilder från det så kommer det upp på vår Instagram-kanal. Rågo, testa här. Nu är det dags för smakning här. Dags att hugga in. Wow. Det är riktigt nice ut. Ja, det, och den är verkligen så här mjuk som en glass, lite lingon. Jättegott. Vad smakar den? Väldigt fluffig, och sen smakar mycket kanel och lingon är inte så syrlig som också. Känner du julsmaken igen? Ja. Det är lite krämig konsistens på den här. Elements. One for the money, two for the money. Hungry, keep something on me for those who try to take the money from me. Running up on me, it's like bungee jumping without a bungee. Trust me, this can get ugly and bloody in a hurry. As far as rhyming goes, no worries, no worries for me. Comparing someone to me, it's like comparing snow flurries to a blizzard. My flow is whiz. Givetvis så är vi fortfarande hungriga efter graviola bowlen eller Christmas bowlen, så har vi beställt in lite härlig salad bowl. Man kan välja lite olika alternativ man kan äta. Där har vi veganer, vi har lite tofu, vi har avokado, vi har lite kimchi och lite blomkålsris här blandat och ja, allt möjligt gott. Smaka lite här, se hur detta smakar. Jag har inte smakat tidigare veganer, se hur det smakar. Härligt tuggmotstånd. Riktigt, riktigt smarrigt. Härligt när man kan göra sina egna sallad. Välja vad man vill ha på en läpplapp. Och sen får man det tillgjort.
Sådär, nu har vi jobbat lite, redigerat gårdagens video och lagt upp lite bilder och, gud vad mörkt det är nu. Men nu blir det bananglass med massa jackfrukt på, eller hur? Det blir jävligt gott. Jackfrukt är så sjukt gott, speciellt fryst jackfrukt, egentligen på sommaren, men det går även bra på vintern på sån här underbar jackfrukt. Men vi har som sagt suttit och redigerat, vi tänker köra nu kanske 2-3 videobloggar på rad så här under dagen och, eller under några dagar nu så här, så får ni få se på lite äventyr som vad vi gör i Stockholm och så där. Så ni får gärna kommentera nedanför om det är något speciellt ni vill se, något vi vill göra. Har just du något tips på vad man kan göra i Stockholm? Bara berätta till oss, ska vi se om vi kan hitta på något kul med det, eller vad säger du? Ja. Välkomna, ja. Så nu blir det väl, kolla på någon film och bara mysa till bananglass, stora, bamseskålar med bananglass och färska dadlar och sånt. Med det sagt önskar vi en fantastisk dag, kväll, morgon, eftermiddag, när ni nu ser det här. Om du inte prenumererar, så gör det. Och gillar den här videon, japp, tummen upp. Och glöm inte att se nästa avsnitt imorgon då vi drar på det riktigt coola julbordet. Det kommer bli askul. Så missa inte det. Och glöm inte, om ni vill få notification och se våra videos, så det finns en liten pingla i, under när man trycker på prenumerera. Eller bredvid kanske. Och om ni trycker på den så kommer ni få notifications varje gång vi lägger upp någonting. Så missa inte varje gång vi lägger upp videos, varje gång det kommer upp någonting eller har livestream eller någonting sånt. Så. Nu är det dags att njuta av bananglass och hej då! See you!